Jag heter Kristin Balksten och jag jobbar som lektor i kulturvård här på Campus Gotland, Uppsala universitet. Och jag har haft den stora äran att vara forskningsledare i projektet Visby Ringmur. Just forskningen, har den gett något speciellt, något intressant som ni tar med er? Och den har ju gett oerhört mycket intressant. Det är ju, vi har ju varit många forskare i projektet. Det har varit både byggnadsarkeologi och arkeologi och det har varit statik och murverk och material och hantverk och så. Vad är det som efterfrågas nu när, om man är intresserad av projektet? Vad kommer du få frågor? Det kommer väldigt mycket frågor. Bland annat, det som jag får frågor mycket på, det är ju de här materialen vi har använt oss av, som är de lokala materialen. Och det är ju en, har visat sig vara en väldigt unik kunskap på Gotland, som vi har tagit för självklar fram till nu. Hur menar du då, unik i Sverige eller? Nej, unik i Europa skulle jag nog säga att den är. Troligen finns det någon annanstans också, men vi har inte träffat på det någon annanstans. Och det som är unikt här är att vi bränner kalk sedan medeltiden med en obruten tradition. På samma sätt som man har gjort sedan medeltiden. Och får ut samma typ av produkt. Liksom. Är det det bästa sättet att göra det på? Ja, vi känner inte till något bättre. Det finns säkert bränsleeffektivare, men vi känner inte till något sätt som ger bättre kalk. Så 700 års garantier, inget konstigt? Vi tycker att det borde vara rimligt för att muren ska stå. Sen att fogen kanske inte håller 700 år, det är optimistiskt om all fog håller så länge, men muren ska nog stå. Vad har varit framgångsfaktorerna i det här? Hantverkarna har ju varit en nyckel i det här som också är unikt för Gotland. Här har man ju haft en fungerande byggnadshytta under ett antal år där man har byggt upp kunskap. Man har haft ett antal, en kritisk massa av murare som har varit intresserade och duktiga och villiga att vara med och utveckla och prova och så. Och det har ju varit otroligt, otroligt viktigt och givande. Något annat att skicka med? Att just det är ganska skört. Och det är någonting som man behöver värna om och ständigt på något sätt bygga upp, tror jag. Och inte ta för givet. Den här informationen som har kommit fram och kunskapen, hur sprids den? Ja, vi har ju dels spridit den på ett antal seminarier och konferenser. Och vi har också skrivit några artiklar. Jag vet inte riktigt hur många vi har kommit upp i nu, men 6-7 stycken skulle jag tro. Vi ämnar skriva fler vetenskapliga artiklar i år. Och vi har då gjort en stor rapport som publiceras både som bok och på nätet.